Så den blir platt här. Så rakt skit i tummen pekar in. Känn att tummen trycker från insidan ut på utsidan på handen. Och så genom, först genom handen. Då är det lättare att spänna den här muskeln här nere. Det är alltså en annan som det kan inte och det här skjuter. Det är två olika, man kan göra så som det går. Tyst på, kan inte. Så vi måste skilja på skjuter, rakande, katterskjuter och kan inte. Det finns vissa som gör katta, till exempel i grundtekniken, kör de skjuter med. Det är ingen riktig skjuter, handen är ju fel. Vi måste ha formen på handen. Tänk, du ska likna en kniv. Känns att gå som att skära igenom på den, inte på luften. Eller lite runt den här. Det är en mycket viktig teknik. Han tycker att de flesta är ganska bra. Speciellt då kanske svartbetaren på att stå med stängd hand med knutnäve. Men öppen hand tycker han det krävs ganska mycket jobb till för samtliga. Sen finns det haito, det är insidan på handen. Och då måste tummen in eftersom man står med insidan, annars står man sönder tummen. Det är precis vid pekfingerknogen där, för den tar vi. Alltså haito normal när den kommer så, och ura haito när den vänder upp och ner och kommer från andra hållet. Vi måste skilja att det är klart och tydligt när man slår eller när man ska fånga. Inte någon blandning av de här. Det måste vara klart. Slag, fånga. Okej, okay, alltså vilken? Shoto, haito och så det här fånga. Ja, I see the open hand better and we have got the right kind of tools more better. Okay, vi ska göra Hente. Han tror att göra det i Budodachi är lite bättre än Senkutsudachi, men kanske det är lite för svårt för er, men ni försöker vad ni klarar av. That's right. It's a practice in home. Och kata, det måste vi tänka sig tänklas och andra varandra. Han säger det är väldigt viktigt att när ni övar katter eller liknande upp till brunbältet så finns att ni övar de här kokosudachi, tenkosudachi, kibarachi. Men sen brunbältet så ska ni gå mer och mer över på kudodachi. Speciellt djur på kudodachi. Den traditionella positionen av Shotokan det var faktiskt Budodachi. Det är det. 1944 han tränade 44-45 på Shotokan dojon där i Japan och alla svartbälten gick till Budodachi där. That's right. Yes. Därför finns det de här beslutningarna, Yoriashi, Tsukiashi, Kayashi, och de gör man hela tiden i Budodachi. Ja, vi är inte så mycket på
cria de cultura na universo, não? Nu finns det de flesta människor när de förflyttar sig går, gör inte klara typ Yoriashi, Sukiashi, Kayashi utan de gör någonting sådär lite grann från boxning kanske de plockar så upp där. Och då är det inte kanske så viktigt att skoda där. Men om man ska göra riktig karateförflyttning så måste det finnas. Okej, okay. Ja, okej. Okay. Tack. Så svartbältena börjar stå. Ja. Han blockerar med vänster hand och höger hand är redo för att slå. Och attack, och det här är viktigt att han drar den inte till höften utan han drar den till andra sidan för att kunna använda den en gång till. Och sen slå. Det är sånt som är ett svärd, som ett svärd den andra handen. Två skott och attacker, alltså. Det är en blockering. Sen attack till halsen, inte vid sidan halsen, utan mot halsen. Sen inifrån skott. Alles haiko, facial. När man använder haiko då gör man facial blockering. Det säger inte sidan, handdata. Haiko. Det här är shake-varianten. Blockering sen andra handen. Man skiftar hand hela tiden. Det kallas shake när man skiftar så hela tiden. Den nästa är Hente. Snart idag. Vars. Lägg dig så det. Två attack. Två attack. Kina. Vi ser han två attack. Han blockerar två sen fortsätter med samma hand. Och slå. One. Two. Three. Four. Rutan blir och slår på andra sidan. Det viktiga är att ni får magen och benen med. Ni ser den där höftrörelsen där. Varför blir det ingen kraft alls i det? Och det går inte att få den kraften för min kande magen och ben. Så han slår ner med kanten här. Tänk Det händer inte mer. Långsamt, det.
Then no punch. Inte slå med suki med stängd hand. Du stannar med. Över. Du ser att du flyttar främre benet åt sidan. Det är mycket.